Polisen utreder just nu ett misstänkt grovt brott i Norsjö som ligger i Västerbottens land. Detta efter att en person hittats död i ett soprum. En äldre person ska hittas hittats död i ett soprum under eftermiddagen i lör idag lördag. Det rapporterar tidningen Norran. Polisen inledde en förundersökning strax innan klockan 14 och skriver via sin hemsida att det är för tidigt att uttala sig i ärendet men att man misstänker ett grovt brott. Polisen är alltså förtegen gällande ärendet. Men enligt tidningen Norran så rör det sig alltså om en äldre person som hittats död i ett soprum. Backline, eh, Erik Backlin vid polisen säger till samma tidning att det är för tidigt att säga någonting mer om ärendet just nu, men att man kommer att försöka gå ut med mer information under kvällen. Ärendet leds av en förundersökningsledare och chefen för grova brott.